Och ett blodbad, var det 80 döda? 120 döda, 80 saknade. Oj. Jag såg faktiskt en dokumentärfilm om detta nu när jag var nere då, hur blodigt det här egentligen var. Va? De stod ju på taken och sköt ner på ungdomarna, snipers, och dödade unga pojkar och flickor, va, som stod där på barrikaderna för att få ett fritt Ukraina då. Det var en president som verkligen inte var bra de hade. Mm. Och de här ungdomarna är ju faktiskt i mina ögon hjältar. De skapade lagar, de fick inte ha hjälmar på sig då. Men då satte de på kastruller, förstod inte om kastruller på huvudet. Och det var gamla tanten som var 80-90 år gammal, stod med kastruller på huvudet och kämpade för sitt land. Och det var en pojke som var 8 år, han var hemlös, han stod där nere. Va? Och ser de här när de dör då, liksom en efter en. Och nu då, 3 år, det vet man inte vilka de var riktigt då, de kan inte säga det. Det finns teori om det där. Men ingen som ville väl. Nej, men man går på Majdan och ser alla bilderna på de här som dog då. Mm. Unga, gamla, tonåringar, barn som sköts ihjäl kallblodigt. Och det var förfärligt. Mm. Och nu står det då, 3 år efteråt, 100 000 människor. Pingstvänner, baptister, karismatiker. Alla kristna, hand i hand, en kristen symfoniorkester. Mm. Dirigenten var från vår församling på Livets ord i Ukraina. Men kärleken som var mellan samfund. Och så hade man då tacksägelse för reformationen. Wow. Man firade 500-årsjubileum. Och nästa år har presidenten i Ukraina, hör nu, presidenten har proklamerat nästa år är Bibelns år i Ukraina. Wow. För mig då, där man inte ens fick ta in biblar för 20 år sedan. Man blev fängslad och skickad till Sibirien om jag hade biblar med mig. Och nu säger presidenten i Ukraina, det här nästa år är Bibelns år. Då tänker jag, kan Gud förvandla ett sånt land, så kan Gud förvandla.